tryck och temperatur. Återigen utifrån Chengdu Bowles bok. Vad är temperatur? Vi börjar med termodynamikens nollte huvudsats. Om temperaturen hos system A, som är i termisk jämvikt, är TA. Temperaturen hos system B, som är i termisk jämvikt, är TB. Och TA lika med TC, TB lika med TC, då är TA lika med TB. Många tycker det här verkar konstigt, men om det här är lika med det och det är lika med det, är det inte självklart då att det här är lika med det? Nej. Det är inte logiskt nödvändigt att en relation är transitiv, som man brukar säga i logik eller matematik. Att om du har en kompis A och du har en kompis B, så betyder det inte logiskt att de måste vara kompisar med varandra. Det vill säga, en relation är inte nödvändigtvis transitiv. Medan termodynamikens nollte huvudsats säger att temperaturlikhet är transitiv. Mer praktiskt, om vi tar den här system C och håller den i kontakt, det vill säga man väntar ett tag så att de här kommer i termisk jämvikt, då är TA lika med TC. Om jag sedan tar bort den, flyttar den hit, och så är TB lika med TC också, då är TA lika med TB. Men notera när jag sa det så här, så ser man att det här beror på en del ytterligare antaganden. Så det är, som sagt, det är inte en självklarhet att det är så här, utan vi antar det. Men antagandet innefattar till exempel att TC får inte ändra temperaturen här nämnvärt. Ett sätt att tänka på är att termometern, om det här är en termometer, måste vara ganska liten i någon bemärkelse. Om termometern själv ändrar temperaturen på systemet som man vill ta temperaturen på, så är det ingen bra termometer. Så på något sätt är det inbakat i det här utgångspåståendet, och det här påståendet är inte självklart och förutsätter till exempel att man har en bra termometer, som vi nu ska försöka definiera. Så det här är från förkunskapsvideon, Celsius-skalan, Kelvin-skalan, rumstemperatur, 293 Kelvin, absoluta nollpunkten, 0 Kelvin. Det finns också andra skalor som Fahrenheit kanske någon har stött på, här med exempel i USA. I vardagssituationer, man säger att rumstemperatur är 68 grader. Vad betyder det? Jo, det betyder bara 20 grader. Det är lite finare hack på den här skalan än vad det är på våran, så att en Fahrenheit-grad är ungefär hälften av en Kelvin-grad. Fahrenheit definierade faktiskt sin skala så att 0 grader var is av en viss typ av saltlag som man kunde reproducera och få ner till 0 grader i hans skala, som är minus 18 i Celsius. Han definierade att människokroppen skulle ha 96 grader av någon anledning, inte 100. Och det är i alla fall idag det vi kallar 37 grader. Hur som helst så kan man definiera skalor på lite olika sätt. Och hur mäter man då temperatur? De flesta är nog bekanta med kvicksilvertermometer. Idag kan man ha andra vätskor än kvicksilver, men låt oss betrakta den mest grundläggande kvicksilvertermometern. Tanken här är ju då att volymen som är här av kvicksilver, i den här stora volymen, om den ändras lite grann av att yttre temperaturen ändras, så den här kommer i termisk jämvikt med omgivningen, då kommer volymen här, eftersom den expanderar vid högre temperatur, så kommer den här att skjuta upp i röret. Har man ett tillräckligt smalt rör jämfört med den här tjocka grejen här nere, så blir det en ganska stor effekt, och kan man kalibrera den till en känd temperatur så att man testar att om den här kommer upp till dit, så markerar vi här 20, för då vet vi att det var 20, för det är en annan termometer där det står 20 och så vidare. Men som man ser, så är det här ganska uppenbart problematiskt om man ska använda den till någonting mer avancerat än bara kolla hur varmt det är ute. För till exempel så måste vi ha en annan termometer att kalibrera med till att börja med, så vi definierar i så fall den. Och en annan fråga är, vad händer om temperaturen går under minus 3, vad den här nu visar? Ja, då kan man bara, kanske man kan, ja, man gör lite fler hack här bara, men om kvicksilver skulle frysa då? Kan man inte definiera temperatur då? Då måste man fundera lite mer på hur skulle man kunna definiera temperatur mer allmängiltigt. Och ett sätt att använda allmänna gaslagen, som gäller för idealgas, vi ska prata mycket mer om vad det betyder. Men den tanken är att temperaturen i Kelvingrader är en linjär funktion av trycket, approximativt. Så A och B är konstanter. Det här är en rät linje man ska rita den. T som är funktion av trycket. Då kan man använda det för att definiera temperatur i så fall. Men återigen, om det blir fasomvandling. Förut pratade om kvicksilvret fryser. Om den här gasen skulle kondensera till en vätska när det blir kallt. Hur ska man då använda den här relationen? Jo, det finns lite olika idéer man kan
som det står beskrivet i boken. Man kan då ta lite olika ämnen och göra den här räta linjen, sen extrapolera den räta linjen ner till nolltemperatur. Men en djupare fråga är, måste man inte definiera trycket då för att kunna få en pålitlig definition av temperatur via det här? Läs gärna mer om temperaturskalor under Celsius på Wikipedia. Det vi vill ha är vad som kallas termodynamisk temperaturskala. Jag kommer att säga mer om vad det betyder sen. Vi måste alltså definiera tryck för att kunna göra den här ideala gastermometern. Så vi går tillbaka till Torricellis experiment som du ska sätta i förkunskapsvideon om inte annat. Torricelli visade ju att det trycker utifrån luften och håller upp en kvicksilverpelare upp till 760 mm vid normala omständigheter. Och det måste betyda att luften måste trycka utifrån för att hålla uppe pelaren. Medan här, eftersom man stoppar ner den här provröret i behållaren och vänder upp och ner, så är det helt tomt här. Det är ungefär noll tryck, ungefär vakuum. Så atmosfären ger tryck som visar sig vara 100 kN per kvadratmeter. Det blir en ganska stor siffra för att en kvadratmeter är också en ganska stor tvärsnittsyta jämfört med den här ytan till exempel. Så nu måste vi fråga, hur relaterar vi den här mätningen av 760 mm som Torricelli gjorde till våra vanliga enheter Newton och meter? Då måste vi gå in lite på tryckmätning. Men som sagt, den konceptuella poängen här var att ett vakuum är ungefär noll tryck, så absoluta trycket är ungefär noll i vakuum. Men när vi mäter tryck med en tryckmätare, då mäter, menar man oftast tryck ovanför något visst tryck, till exempel atmosfärstrycket. Och det som mätaren visar kallas mätartrycket, P-gauge på engelska. Jag vet inte varför Chengelbos envisas med att inte ha något U här, det brukar räknas som felstavning. De kanske tror att folk ska ändra stavningen på en av dem. Så absolut tryck i alla fall atmosfärstrycket, P-atm, plus mätartrycket, P-gauge, eller du kan skriva P-mätare om du vill. Och det är inte så konstigt att om atmosfären trycker visst mycket och så har vi ett ytterligare tryck från något tryckutövande, till exempel i en kastrull, så är det plus det trycket som blir det totala absoluta trycket. Det som absolut temperatur är hur mycket är det ovanför absolut nollpunkt. Ta ett exempel, på ett cykeldäck står det inflate to 50 psi, pounds per square inch. Så slår jag upp vad det är. Men hur som helst, konceptuellt, vad ska mätartrycket vara när du pumpar? Vad ska det absoluta trycket vara? Och tillbaka där då, hur fick Torricelli den relationen mellan 760 mm och någon slags tryck, om vi ska prata om Pascal eller Newton per kvadratmeter? Jo, det här bör alla ha sett förut någon gång. Om du har en vätska i en behållare så är det atmosfärstryck ovanpå vätskan här. Då är trycket nere vid djupet H är atmosfärstrycket plus densiteten gånger G, 9,82, gånger hur djup ner du är. Och att det är högre tryck ska alla vara bekanta med, att när man simmar ner i en bassäng så är det högre tryck. Men att det är så här mycket måste man ha en liten härledning. Ni kanske har sett den här ledningen förut. Men låt mig snabbt skissa den. Vi tar ett litet vätskeelement här nere. Vi tar den här lilla rutan här som har en delta Z höjd och delta X i bredd. Sen har en delta Y djup. Vi frilägger det här vätskeelementet. Vi säger att arean som den här ytan här nere har till exempel är delta x i bredden och så delta y i djupet. Alltså djupet in i skärmen då. Och den här kraftbalansen, om det här är jämvikt, så måste kraften från trycket ovanpå och kraften från trycket under måste balansera. Men man tar med hänsyn då att faktiskt ha vätskan en viss vikt själv. Så det här är min jämviktsekvation i z-led. Boken väljer plus neråt, det var lite mer logiskt att välja plus uppåt. Så nu måste vi mäta avstånden neråt. Och trycket gånger arean är ju kraft. Kraft är Newton och tryck är Newton per kvadratmeter. Så gånger vi med arean, tvärsnittsarean på det här elementet här nere, så får vi kraften. Så den här kraften, minus tyngdkraften från elementet ska vara noll. Och nu är massan ju densiteten gånger volymen, så det här är volymen på det lilla elementet, det lilla vätskeelementet. Och delar vi med stor delta A så får vi att skillnaden i tryck är rho g gånger höjdskillnaden. Med den här bokens teckenkonvention så ser jag att enligt den här konventionen, så eftersom trycket är större här nere, så blir det här negativt och det är för att vi mäter delta Z negativt. Hur som helst så är P-atm plus rho gh är trycket nere vid djupet h. Då går vi tillbaka här och kan vi säga att det är därför som om du har noll tryck här så betyder att här nere har du
Rho GH. Så densiteten hos kvicksilvret gånger G gånger höjden, som är 760, måste motsvara atmosfärstrycket. Och det här går ju att mäta alltihopa. Så kan man räkna ut hur många newton per kvadratmeter det motsvarar, och det är alltså 100 000 pascal. Lite mer avancerad typ av mätare är en manometer. Istället för en barometer som mäter trycket i atmosfären, så kan vi mäta tryck utöver atmosfärstrycket genom att ta en vätska som är ett sånt här typ av rör. Då har vi atmosfärstryck här utanför. Vi vill veta hur mycket trycket är här, och vi betraktar det här en gas, så vi säger att vi kan inte se den till exempel. Det kan vara ett typiskt exempel. Det kan också vara en vätska. Och vi ser att den trycker på den här vätskan så att den far upp här. Så från det kan vi sluta oss till att den måste trycka här mer än atmosfärtrycket. Och skillnaden kan vi få genom att säga att princip som diskuteras i detalj i boken är att trycket här måste vara samma som trycket här. Så trycket vid 1 måste vara samma som trycket vid 2. Och skillnaden då är det här pelaren. Och den pelaren är ju då rho GH i tryckskillnad. Så trycket vid 2 är ju trycket här uppe plus rho GH för att gå ner hit. Och då kan vi hoppa över hit. Man följer vätskan när man gör sådana här tankegångar. Trycket är ju samma som här som här. Och trycket här uppe, om det här är i mekanisk jämvikt, så trycket är samma överallt, så betyder det att P2 är ju verkligen trycket som vi vill veta. Det vill säga, när man mäter den här höjden så kan vi mäta trycket här inne. Och så funkar en grundläggande manometer. I boken står det, och på Wikipedia står det, massa olika typer av tryckmätare. Men det här är kanske den enklaste idén, att man följer vätskan genom en behållare. Man hoppar där det är lika höjd, och så försöker man jämföra och få ut ifrån det, som i det här exemplet. En praktisk tillämpning, ganska enkel, är hydraulisk hiss. Man trycker här en viss tvärsnittsarea. Om du tittar uppifrån så har du en viss area A1. Så har du en större area A2 här. Det som händer då är att eftersom trycken är lika här och där, så kommer inte krafterna att bli lika. Mer konkret, om P1 är lika med P2, så betyder det att P1 är F1 genom A1, P2 är F2 genom A2. Om de ska vara lika så kan vi lösa ut F2. Och F2 blir större än F1 med en proportionalitetsfaktor som är förhållandet mellan tvärsnittsareorna på de här pistongerna, den och den. Om jag trycker här så kommer jag trycka upp mer här, men inte trycka allt för mycket här. Och det är alltså genom att trycket är samma överallt vid samma höjd i en vätska.